Ska du ha? Nej, men det är bra, tack. Alltså det är ganska gott. Nej, alltså det smakar skit. Nej, va? Alltså jag trodde du skulle vara lite full. Men känns det bra eller dåligt då? Jo, men det känns faktiskt bra. Mm. Då ska ni vara större och vara tråkiga eller? Kom och emot. Jag kan kolla sen. Jag ska bara prata klart. Okej då. Jag tror då i så fall att jag ska gå dit. Ja, ja. Hej då. Hej då. Fryser du? Nej, inte nu. Brukar du gå på sådana här ofta? Krök? Ja. Ja, alltså ibland. Och då tycker jag det är tråkigt. Nej, ja. Ja, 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 det är bra.